Wow. Fett. Man kan se sine egne hender. Jeg ser liksom alt. Din båt der oppe også. Hei. Middag, middag. Åh, jeg stakk ham. Hva faen er dette? Det här är en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Nu ska jag äntligen bli Batman. Snygg ut. Sexpack. Upp sista backen då! Yes! Jävlar. Alltså, fyll verkligen en stol i det. Jag tror det här ser det mesta. For the players.